Game Gamer. Det var en tidig sommarmorgon. Solen hade nätt och jämnt hunnit över skogstopparna och spred nu lite trevande sin värme över den tysta och stilla dalen. Fåglarna kvittrade och humlor surrade yrvakna omkring på jakt efter blommor som kanske kunde bidra med lite nektar. Det såg ut att bli ytterligare en vacker sommardag i Mumindalen. Men vad var det för ett otäckt vrål? Det hördes som om det kom ifrån havet. Usch, vilket fruktansvärt oväsen. Vad är det som står på? Där kommer visst Mumintrollet springande. Jag undrar vart han är på väg så här tidigt på morgonen. Kom så hör vi efter. Men oj! Hjälp vad du skräms. Men vem är du? Ett tag trodde jag att du var det där som vrålar så högt. Men du ser inte ut att vara farlig. Du ser väldigt snäll ut. Hörde du vrålen alldeles nyss? Så där hade vrålat ifrån havet i flera dagar och flera nätter nu. Och ingen i Mumindalen kan sova längre. Nu har jag fått nog och är på väg till snorken för att titta på hans nya uppfinning. Ett flygande skepp som jag tänkte låna. Och flyga ut till havs för att se vad det är som låter så förskräckligt. Men du kanske vill följa med? Kom så springer vi iväg och ser om snorken är färdig. För du är snabb! Fast du har ju längre ben än vad jag har förstås. Här bygger snorken sitt flygande skepp. Fast det ser ut som om han har lite problem. God morgon snorken! God morgon Mumintrolle. Du ser inte ut att ha en speciellt god morgon. Går det inte bra med det flygande skeppet? Nej, verkligen inte. Jag saknar fortfarande några saker för att den ska kunna flyga. Jag behöver ett ankare, ett roder och en propeller av prima kvalitet. Sen har min ritning till skeppet försvunnit och motorn fungerar inte. Är det där motorn? Nej, det här är min matlåda. Jag försöker komma ihåg hur man öppnar den. Motorn kommer man åt om man kliver in i skeppet genom någon av de två luckorna. Så skeppet kan inte flyga ännu och vi kan inte få tyst på det som vrålar. Just precis. Jaha, det var just typiskt. Vi behöver alltså hitta ett ankare, ett roder, en propeller och skeppets ritning. Sen måste vi även försöka laga skeppets motor. När det är klart kan vi bege oss ut till havs. Här är Mumindalen. Du kan hjälpa mig att försöka hitta sakerna som snorken behöver. Vart tycker du att vi ska gå först? Hur vilket mörkt och kusligt ställe. Här skulle jag verkligen inte vilja bo. Det ser ut som en fröpåse. Det är en gammal skylt. Det står varning, spökgruva på den. Usch, spöken. Vad läskigt. Vilka fina blommor. Om jag hade haft tid skulle jag ha plockat en bukett och gett den till snorkfröken. Huga, ett fruktansvärt otäckt spöke. Kom så smyger vi ut innan han upptäcker oss. Vem är du? Oh, hjälp! Jag är bara ett Mumintroll som visst gått in i fel grotta. Jag skulle besöka herr Snok i grottan bredvid. Jag ska genast gå. Adjö. Nej, vänta, gå inte. Stanna ett tag. Är du duktig på spökhistorier? Jag har faktiskt aldrig skrivit några förut. Och nej, jag menar inte att skriva dem. Du förstår,
Jag är med i en hemlig spökklubb som träffas här varje vecka för att lyssna på spökhistorier. Och ikväll är det min tur att spela upp mina historier, men de är tyvärr inte så hemska. Så du vill ha hjälp att göra dem lite hemskare? Ja, precis. Spökhistorierna måste ha ljud till sig så att det blir spännande när jag spelar upp dem. Börja med att välja en tom kassett från bokhyllan och släpp den på bandspelaren framför mig. Du kommer sen att få höra några olika ljud. När jag läser upp spökhistorien ska du vid varje stycke trycka på rätt knapp. Om jag blir riktigt skrämd när historien är slut så är den hemsk nog för mina spökvänner. Jag behöver 5 hemska spökhistorier till ikväll. Du kan inte bara ta saker så där. Du får roligt av mig om du kan hjälpa mig med mina spökhistorier. Aha, du vill höra historien om skelettet i garderoben. Här är ljuden. Skelettet i garderoben skulle gå på vårfest. Men när han satte på sig sin slips snubblade han och ramlade med ett brak på golvet. Han reste sig upp men såg att hans löständer låg kvar på golvet och skallrade. Han stoppade in löständerna i munnen och visslade glatt en liten visa. Sen tog han på sig sin finaste hatt och gick iväg till vårfesten. Fy vad jag blev rädd! Tänk om han inte hade kunnat gå på festen. Usch, vad rysligt! Den här kommer att göra succé. Åh, du vill höra historien om det lurviga monstret. Här är ljuden. Det lurviga monstret under sängen låg och snarka. Plötsligt vaknade han av att väckarklockan ringde. Han skyndade sig upp för att bada, men vattnet var iskallt så han skrek i förtvivlan. Det stackars monster kröp ihop under sängen och la sig under det varma täcket igen. Åh, vilken läskig spökhistoria! Det finns inget värre än att bada i iskallt vatten. Fy, den sparar vi! Jaså, du vill höra historien om spöket på vinden. Här är ljuden. Achu! Det stackars spöket på vinden var så förkyld att han nös hela tiden. Achu! Han upptäckte att fönstret var öppet och att vinden blåste in. Han tog i allt vad han kunde och stängde fönstret som gick sönder med ett kras. Det stackars förkylda spöke tog sina saker och flyttade till den varma källaren istället. Åh, vad hemskt att vara förkyld och frysa. Det här måste vi spara. Alla mina spökgäster från Frake kommer att bli jätterädda. Historien om spöke och båten. Här är ljuden. En natt var det gamla spöket ute på sjön och rodde i sin båt. Plötsligt hoa en uggla. Spöket blev så överraskad att han föll över bord och ramlade i sjön med ett plask. Det stackars dyblöta spöket gick hem och hängde sig själv på tork framför den öppna spisen tills han blev varm och torr igen. Och vad rädd jag blev! Usch, stackars spöke som ramlade i sjön. Den där historien var jättehemsk, den sparar vi.
Aha, du vill höra historien om det lilla spökbarnet. Här är ljuden. Det var sommar och ute ösregnade det. Det lilla spökbarnet kunde inte gå ut, så han satt inne och spelade på sitt munspel. Plötsligt knackade på dörren. Spökbarnet öppnade och där stod hans bästa vän och frågade om han ville komma ut och leka, för nu sken solen. Åh, den var jättehemsk. Tänk om det inte hade slutat regna på hela sommaren. Usch, vilken rysligt spännande spökhistoria. Den blir perfekt. Jösses, så duktig som du är på att göra spökhistoria skulle man kunna tro att du är ett spöke. De där spökhistorierna kommer att ge mina spökvänner från vrakets skrämselhicka. Du kan ta roret nu som tack för hjälpen. Vilket fint roder. Det skulle nog snorken tycka om. Där sitter just nu Smumriken och fiskar. Han kanske kan hjälpa oss att hitta någon av delarna som vi behöver till snorkens skepp. Nu har jag fler fröpåsar. Hej, är det här du sitter? Din säng var tom när jag vaknade. Du måste ha gett dig iväg tidigt i morse. Hej, hej. Jag klev upp i gryningen. Jag visslade till dig utanför fönstret men du vaknade inte. Så jag gick hit själv för att fiska lite. Får du någon fisk? Nej, jag tror fiskarna har simmat sin väg. De stod väl inte ut med allt vrålande, tror jag. Hur går det för snorken med det där flygande skeppet? Inte så bra. Han saknar en del saker för att kunna bygga klart det. Jag undrar. Stinky sprang förbi här tidigare. Han höll ett papper i handen och såg väldigt nöjd ut. Fast på ett elakt sätt. Jag kan bita mig i svansen på att det är snorkens ritning som Stinky stulit. Snälla, kan du hjälpa mig att hitta honom? Visst kan jag det. Följ med mig så spårar vi upp honom. Titta, där står Stinky och läser snorkens ritning. Utan Snusmumrikens hjälp hade jag aldrig hittat honom. Hallå där, din elaka tjuv. Ge tillbaka ritningen till snorken så han kan bygga klart sitt skepp. Va? Hur hittar du mig, Mumintroll? Det spelar ingen roll. Ritningen är min nu och jag tänker inte lämna tillbaka den. Det är snorkens ritning. Det är fult att stjäla andra saker. Ge tillbaka ritningen, bums. Jag fick just en idé. Om du kan vinna över mig i en tävling som jag hittar på så kan du få ritningen. Går du med på det? Du kommer säkert bara att fuska, men kör till. Jag är med på din tävling. Bra. Säg bara till när du är beredd så kan vi sätta igång. Jag litar inte på Stinky. Du måste hjälpa mig att vinna tillbaka ritningen. Nu är jag beredd. Hur går tävlingen till? Du kommer att få höra ett ljud från ett djur som gömt sig i skogen. Efter det kommer djur att dyka upp och det gäller att hitta det som let innan jag gör det förstås. Det låter inte så svårt. Om jag vinner över dig så får jag ritningen. Nästan. Du måste vinna flera gånger för att kunna få hela ritningen. Varje gång du vinner kommer en del av ritningen närmare dig. Men om jag vinner tar jag tillbaka ritningen ifrån dig. Är du beredd? Då sätter vi igång. Thank you.
Vad duktig du är. Nu har vi en del av ritningen. Bra, det var duktigt gjort av dig. Du fuskar säkert. Vad duktig du är. Nu har vi en del av ritningen. Bra, det var duktigt gjort av dig. Du fuskar säkert. Vi har vunnit alla delar till ritningen. Nu kan vi ta den tillbaka till snorken. Du fuskar säkert hela tiden. Det är orättvist och inte alls särskilt snällt. Jag fuskar inte. Det är fult att fuska. Så du ljuger också. Du är alltså både en lögnare och en fuskare. Du är bara en dålig förlorare, Stinky. Det är du som är elak, som stal ritningen från snorken. Håll tyst. Jag pratar inte med fuskare. Vi ska nog låta Stinky vara i fred. Han verkar lite sur. Det där är snusmumrikens tält. Där sitter Hemulen och ser deprimerad ut. Jag undrar vad han har råkat ut för. God morgon. Hej på dig. Varför ser du så bekymrad ut? Har de hemska vrålen fått dina blommor att vissna? Nej, Mumintroll. Jag har andra mycket större problem. Oj,
hade kanske flyttat in ett otrevligt myrlejon i din trädgård som skvätter sand på dig när du ber honom flytta tillbaka till stranden. Nej, det är värre än så. Äsch, du skulle ändå inte förstå mig. Jo, berätta nu, Emul. Jag kanske kan hjälpa dig. Alldeles nyss kom en stormvind från ingenstans och blåste bort mina 6 nya fröpåsar. Sen stökar vinden till min fina frimärkssamling. Vad skulle du säga om jag hjälpte dig hitta dina fröpåsar och sortera dina frimärken? Åh, jag skulle vara mycket tacksam. Du skulle kunna få en sak som jag hittade när jag påtade lite i jorden. Det är ett ankare. Fråga mig inte hur det har kommit hit, men det låg där under jorden. Gammalt men ändå väldigt fint. Jag ska hitta dina försvunna fröpåsar och sortera dina frimärken rätt. Tack. När du hittar alla fröpåsar kan du ge dem till mig. Om du vill hjälpa mig att sortera frimärkena så tittar du bara på bordet bredvid mig. Det är Hemulens vattenkanna. Nu har jag fler fröpåsar. Det sitter några skyltar i Hemulens trädgård. På varje skylt finns en bild av ett konstigt frö. Här har du mina stackars osorterade frimärken. I det första albumet ska frimärken med Mumintroll, Hemuler, Hattifnattar och andra varelser sorteras. Vänd upp ett frimärke och se om det passar med något du har. När någon av oss lyckats hitta sina frimärken så är albumet färdigt. Du får börja. Ja, det var inte riktigt rätt. Nej, de passar inte ihop. Ja, det var inte riktigt rätt. Nej, de passar inte ihop. Ha! Titta vad bra! Bra jobbat! Ja, de passar ihop. Snyggt. Bra. Vad nu? Du har lyckats spara ihop alla frimärken. Vad bra. Då kan jag lägga dem i albumet. Här är mitt nästa frimärksalbum. I det albumet vill jag ha frimärken med blommor på. Bra jobbat. Ja, de passar ihop. Snyggt. Bra! Titta! Du har lyckats spara ihop dina frimärken. Kvickt! Vi stoppar dem i albumet så att inte stormvinden tar dem igen. I det här albumet vill jag sortera frimärken med mössor, hattar och annat som går att ha på huvudet. Bra jobbat. Ja, de passar ihop. Det frimärke hade jag. Snyggt. Bra! Oj, det var duktigt av dig. Vad snabb du är. Nu är frimärkena sorterade och kan sättas in i albumet. I det här albumet vill jag ha frimärken med frakter,
Fruktkar. Jag menar frukter. Bra jobbat. Ja, de passar ihop. Det frimärke hade jag. Det frimärke hade jag. Snyggt. Bra. Vad nu? Du har lyckats spara ihop alla frimärken. Vad bra. Då kan jag lägga dem i albumet. Frimärke med siffror. Det är vad som ska sorteras i det här albumet. Det frimärke hade jag. Bra jobbat. Ja, de passar ihop. Snyggt. Bra. Titta, du har lyckats spara ihop dina frimärken. Kvickt. Vi stoppar dem i albumet så att inte stormvinden tar dem igen. Åh, mitt djurfrimärksalbum. Här ska frimärken med djur sorteras och stoppas in. Det frimärke hade jag. Bra jobbat. Ja, de passar ihop. Snyggt. Det frimärke hade jag. Bra. Oj, det var duktigt av dig. Vad snabb du är. Nu är frimärkena sorterade och kan sättas in i albumet. Otroligt! Vi lyckades sortera alla frimärken. Tack så mycket för hjälpen. Men jag saknar fortfarande mina 6 fröpåsar. Det där är Hemulens brevlåda. Jag tror vi ska låta bli den. Oj, vad är det som har hänt här? Hej på dig, Mumintroll! Jag hade så tråkigt så jag började ordna inför höstfesten. Höstfesten? Men sommaren har nyss börjat. Ja, jag vet, men här händer aldrig någonting och de hemska vrålen gör mig så deprimerad att jag vill hitta på något roligt. Så därför fixar jag lite på min frågesportstävling som ska vara med på höstfesten. Det låter spännande. Kan jag få prova den nu, lite i förväg? Nej, ditt nyfikna Mumintroll! Den är inte färdig ännu. Du får vänta tills hösten kommer. Men vi kan tävla mot varandra i att sänka barkbåtar om du vill. Här är ändå så stillsamt och tråkigt så jag vet inte vad jag ska ta mig till. Gå till dammen bakom huset om du vill tävla mot mig. Oj, du har verkligen haft fullt upp. Ha, ingen är så snabb som jag när det gäller att hitta på roliga saker. Om du lyckas vinna över mig i barkbåtstävlingen så ska du få ett pris. Fast det är hemligt, så du får inte veta vad det är. Jag undrar vad det hemliga priset kan vara. Kanske någonting som snorken behöver till sitt flygande skepp. Nu har jag fler fröpåsar. Nu har jag fler fröpåsar. Om du vill tävla mot mig så gå till dammen bakom huset. Hur kom du hit så snabbt? Jag sprang såklart. Vill du spela sänka barkbåtar? Ja, det blir nog roligt. Då kan du börja att lägga ut dina barkbåtar där du vill ha dem. När du är klar lägger jag ut mina och då ska du försöka att kasta sten och sänka mina båtar. Först i 5 vinner.
Ja, träff! Träff. Ja! Yippie! Ja, träff. Träff. Ja! Yippie! Ja, träff! Full träff! Vad duktig du är! Vi sänkte alla hennes skepp. Nu fortsätter vi. Ja, träff! Ja! Full träff! Yippie! Ja, träff! Full träff! Ja! Ja, träff!
Vad duktig du är! Vi sänkte alla hennes skepp. Nu fortsätter vi. Träff. Ja! Tippi! Träff. Yippie! Ja, träff. Träff. Ja! Tippi! Vad duktig du är. Vi sänkte alla hennes skepp. Nu fortsätter. Ja, träff! Full träff! Ja, träff! Ja! Full träff! Yippee!
Ja, träff! Ja! Träff. Vad duktig du är. Vi sänkte alla hennes skepp. Nu fortsätter vi. Ja, träff! Ah, träff! Full träff! Träff. Yippie! Bra jobbat! Vi vann över Lilla My. Du var duktig! Följ med mig så ska du få ditt pris. Grattis! Här har du det hemliga priset. En propeller! Vilket bra pris! Precis vad jag önskar mig. Va? Önskar du dig en gammal propeller mest av allt? Du är allt bra tokig. Den här kan vi ge till snorken. Nu har jag fler fröpåsar. Här, jag har hittat dina fröpåsar. Jag trodde att de var försvunna för alltid. Tack, kära Mumintroll. Kan du plantera dina blommor nu? Nej, jag kan inte det. Eftersom blommorna är så sällsynta är fröna svåra att plantera. Du förstår, varje frö måste sättas på exakt rätt ställe i trädgården för att det ska kunna växa upp. Skyltarna i trädgården visar var varje frö ska planteras. Om du vill kan jag hjälpa dig att plantera dina frön. Skulle du klara av det, tror du? Jag behöver nog din hjälp till det här. Jämför skyltarna i trädgården med bilderna på fröpåsarna. Och glöm inte att vi måste vattna när ett frö har planterats rätt. Oj, fantastiskt! Otroligt! Vilket praktexemplar! Men min trädgård är fortfarande inte komplett.
Jösses, vilken blomma! Den är makalös! Men min trädgård är ännu inte färdig. Oj, oj, den var vacker. Men alla blommor är inte där än. Oj, fantastiskt, otroligt, vilket praktexemplar. Men min trädgård är fortfarande inte komplett. Jösses, vilken blomma! Den är makalös. Men min trädgård är ännu inte färdig. Vilka fantastiska blommor. De är helt otroliga. Tack för hjälpen, det var verkligen snällt. Här är ankare som jag lovar dig. Du kanske kan agna dig med pannkakor för att fånga den stora mamelucken eller bli världens största samlare av gamla ankare. Hur som helst, nu ska jag bara sitta här i lugn och ro och njuta av mina vackra blommor. Hej! Har du hittat något av det jag behöver? Om du har det så lägg det gärna i hyllan bakom mig. Ritningen kan du sätta på tavlan bredvid. Glöm inte att laga motorn också. Okej. Du har hittat min ritning! Otroligt! Helt otroligt! Nu vet jag var alla delar ska sitta. Det var Stinky som hade stulit den. Den kanaljen. Jag förstod nästan att han var inblandad. Fantastiskt! Du har hittat ett ankare. Det kommer att passa perfekt. Tack så mycket. Vilken fin propeller. Tänk vad du kan. Tack så mycket. Bit mig i svansen. Det var det finaste rodar jag någonsin har sett. Tack för det. Du har lyckats hitta allt jag behövde för att bygga klart mitt flygande skepp. Makalöst. Hålet ser så litet ut. Jag tror inte att jag kan ta mig in där. Du får nog gå in i skeppet själv. Hallå där nere! Gick det bra att ta sig in? Snorken berättar just att den här delen av motorn drivs med vattenkraft. Men rören som vattnet ska åka igenom sitter inte ihop. Rören måste vändas och vridas för att vattnet ska kunna ta sig från början till slut. När du har satt ihop rören så vrider du bara på ratten längst upp till vänster för att sätta igång vattnet. Jo, det höll jag på att glömma. Till höger finns en mätare. När den är fylld så är den här delen av motorn lagad. Vad du är duktig. Fortsätt så. Yippie! Bra jobbat! Thank you.
Snorken hälsar att du verkligen är ett geni. Snyggt! Vad du är duktig! Fortsätt så! Bra jobbat! Snorken hälsar att du verkligen är ett geni. Snyggt! Vad du är duktig. Fortsätt så. Thank you.
Jippi! Bra jobbat! Oj, oj, oj! Du lagar den här delen av motorn. Bra jobbat! Hålet ser så litet ut. Jag tror inte att jag kan ta mig in där. Du får nog gå in i skeppet själv. Hallå? Gick det bra att klättra ner för stegen? Snorken berättade för mig att den här delen är ganska lurig. För att skeppet ska få ström så gäller det att få glödlamporna att lysa. Du måste koncentrera dig och försöka komma ihåg den ordning som delarna på maskinen har. Om du lyckas följa den ordningen så att alla lampor tänds, då är den här delen av motorn lagad. Var beredd, för nu sätter jag den igång. Jättebra! Vad du är duktig! Lysande! Snyggt! Jättebra! Du är duktig. Lysande. Snyggt! Jättebra! Du är duktig. Otroligt vad du kan. Du lyckades tända alla glödlampor och laga den här delen av motorn. Tralala, vad du är bra. Du har hittat allt jag behövde och du lyckades laga skeppets motor. Nu kan jag göra klart skeppet. Kom tillbaka om ett litet tag så är det redo att flyga. Titta, Mumintroll. Titta, det fungerar. Skeppet är redo att flyga. Nu kan du äntligen se var vrålet kommer ifrån och försöka stoppa det. Hoppa upp i skeppet och flyg iväg. Åh, nej, inte den vägen. Hej, hej, snusmumriken. Vad är det där för konstig ö? Åh, hjälp! Jag störtar! Vilken konstig ö det här är. Och vilket stort, underligt träd. Fy, vrålet låter mycket högre här på ön. Ah, ett monster! Hjälp, han kommer att äta upp mig. Vad är du för någonting? Är du någon sorts godis? En smaskig vaniljstång kanske? Nej, jag är ett Mumintroll. Jag landar här med mitt flygande skepp på den här konstiga ön.
Det här är ingen ö. Du har landat på min mage. Aj, vad det gör ont. Oj, förlåt, jag ska genast flyga härifrån och lämna dig i fred. Nej då, Mumintroll, det är inte ditt fel. Jag har ont i magen av allt godis som jag har ätit. Då är det du som har vrålat så högt att ingen i Mumindalen kan sova. Varför slutar du inte äta godis? Oh, jag kan inte. Det är ju så jättegott. Jag vill ha bara mer och mer. Aj, mina öron. Sluta vråla. Om jag bara fick lite medicin så att magvärken försvann, så lovar jag att aldrig mer äta godis. Och om din magvärk försvann, så skulle du sluta vråla. Och ja, då skulle jag aldrig behöva vråla mer. Och aj, nu måste jag vråla igen. Vilken lång hals. Den sträcker sig ända upp bland molnen. Det är en låda fylld med godis. Den tillhör nog sjömonstret. Det där ser ut som ett medicinskåp. Jag provar att öppna det. Det finns massor av medicin där inne. Tänk om den här medicinen kan bota sjömonstrets magvärk. Men jag undrar hur vi ska få upp medicinen till honom. Hej! Jag lyckades kasta upp ett piller så att det landade på ett moln. Nu gäller det för dig att studsa pillret på molnen tills det når sjömonstrets mun. Åh, tack så mycket. Jag känner mig redan mycket bättre. Nej, jag behöver nog mer medicin. Tack, min magvärk försvann. Nej, den kommer tillbaka igen. Jag behöver nog mer medicin. Tack så mycket. Jag känner mig redan mycket bättre. Nej, jag behöver nog mer medicin. Tack, min magvärk försvann. Nej, den kommer tillbaka igen. Jag behöver nog mer medicin. Thank you.
Åh, tack så mycket. Jag känner mig redan mycket bättre. Aj, aj, aj. Nej, jag behöver nog mer medicin. Tack lilla Mumintroll. Nu är magvärken borta. Jag är frisk. Åh, vad skönt. Nu har jag inte ont i magen längre. Tack för hjälpen lilla Mumintroll. Finns det något jag kan göra för dig? Jag vill gärna tillbaka till min familj och mina vänner igen. Du kan få åka på min rygg. Både du och Käppe får gott om plats. Det är det minsta jag kan göra som tack för hjälpen. Kan du också lova att du inte äter så mycket godis i fortsättningen? Vi skulle gärna vilja ha en lugn och skön sommar och slippa ligga sömlösa på nätterna. Jag lovar. Från och med nu ska jag bara äta godis på lördagar. Och inte så mycket. Håll i dig hårt, lilla Mumintroll, så simmar vi hem till dig. Och så kom det sig att Mumintrollet blev den första i Mumindalen att rida barbacka på en sjöodjurs rygg. Väl hemma i Mumindalen blev de väl mottagna och Muminmamman föreslog raskt en välkomstfest. Det dukades upp långbord på stranden och det åt så dracks till långt in på natten. Så i den tysta timmen före soluppgången sa sjöodjuret adjö. Och invånarna i Mumindalen gick hem till sina hus, gryt, grottor och tunnlar. Och för första gången på mycket länge sov de, utan att störas av några mystiska vrål från havet.